tycker ju att Linda har varit extremt fjäskig inför det här första kämpevalet. Hon är ju som hon är, Linda, liksom. Hon är lite här och där och lite överallt och skrattar med och håller på. Liksom. Hon menar ju på att Robban och Di är en egen grupp och liksom, hon har hela tiden svartmålat dem varje gång vi har pratat med Linda. Liksom, och det känns som att hon vill rädda sitt egna skinn. Hon sa det att det hade varit så kul med oss fyra i finalen liksom, där hon var med också. Det känns ju lite falskt spel från hennes sida, men jag förstår ju det. Ja, Linda är inte med i matchen, känns det som. Hon är inte med i spelet överhuvudtaget. Hon är någon annanstans. Nej, men...